Hej, showtime! Showtime! Hej allihopa och välkomna till ännu en YouTube-video. Idag har jag med mig en fantastiskt spännande gäst. Hej Michel! Vill du berätta lite om vem du är? Hej Linnea, tack för att jag får vara med här idag. Det gör jag gärna. Michel heter jag. Jag är grundare och vd på bolaget Noli. Där vi försöker stötta organisationer att få en högre effekt av sina utbildningsinsatser. Se till att fler medarbetare och deltagare skapar nya beteenden och vanor från kunskap, teorier och modeller som man får i en utbildningsinsats. Det är vad jag får göra om dagarna. Så himla kul. Och jag tänker, både du och jag, vi delar ju en viss nördighet, ska vi kalla det, kring hur lärande egentligen går till, hur man faktiskt får till beteendeförändringar, vad som är liksom poängen med många grejer. Och jag vet att i ert verktyg så pratar ni mycket om möjligheten att skapa lärresor. Och jag känner att det är ett begrepp som nog inte är så tydligt etablerat, vad det är för någonting och vad det innebär egentligen. Så jag tänker att det är vad vi ska grotta ner oss i idag. Och kan vi börja med bara, vad är en lärresa och vad är skillnaden mellan liksom en kurs och en lärresa? Ja, jättebra. Och förstår att det är luddigt, för det finns ingen tydlig liksom definition. Detta är en lärresa, det här är en utbildningsinsats, utan det kommer vara vad olika personer eller organisationer lägger för idéer och tankar bakom begreppet. Men i våran värld så fokuserar en lärresa i större utsträckning på att också ge ett stöd till de personer som är i en utbildningsinsats att applicera och använda sig av den kunskapen som man får i utbildningsinsatsen. Historiskt har utbildningar varit väldigt fokuserade på content-distribution, liksom att informera om hur olika teorier och modeller fungerar, och så är det upp till deltagaren själv att omvandla kunskapen in till beteenden och vanor. I en lärresa så vill vi också erbjuda ett stöd till de här deltagarna att lyckas använda sig, applicera de här teorierna, modellerna som de får i utbildningsinsatsen genom att öka mängden träning, reflektion, stöd från andra människor i deras vardag runt omkring lärandet. Så att i en lärresa så vill vi alltid se till att mål exempelvis sätts innan man går in i en utbildningsinsats. Att man påbörjar lärandet tidigare, att man sprider ut lärandet över tid är en viktig komponent i en lärresa. Att man kan möjliggöra reflektion innan och efter sitt lärande. Något som vi vet är helt avgörande för att lärande faktiskt ska ske. Att jag innan får tid eller får frågor kring vad hoppas jag få ut av det här lärandet. Att jag efteråt får reflektionsfrågor likt vad fick jag ut av lärandet? Vad tar jag med mig härifrån? Vad blir viktigt för mig att göra här nu? Den typen av aktiviteter som vi vet stöttar en beteendeförändring. Övning, reflektion, stöd av andra människor. Att det finns med i designen utav vår utbildningsinsats, då är det också en lärresa. Mm. Och jag tänker att en av anledningarna till att det här begreppet kanske är lite okänt och flummigt är ju också att många av de här grejerna som du beskriver pratar vi ju om i andra termer. Till exempel du pratar om att sprida ut över tid, kallas ofta för spaced learning. Så det finns ju liksom ett eget begrepp för det. Samma sak med reflektion, kanske man tänker att det kan ju ligga i en vanlig kurs, traditionell kurs också. Men om jag förstår dig rätt, konceptet lärresa bygger helt enkelt på att man, när man bygger den här utbildningsinsatsen eller kompetensutvecklingsinsatsen, om man ska säga, att man aktivt verkligen tänker på de här delarna. Hur ska vi få till den faktiska beteendeförändringen kontra hur ska vi förmedla den här informationen till deltagare? Exakt så. Precis så. Så att vi har med i åtanke vilket beteende är det vi vill att den här kunskapen ska kunna leda till. Okej, om det här är beteendet, hur kan vi stötta fler att lyckas få det beteendet på plats? Och precis som du säger, alltså, vi har under lång tid i våra utbildningar pratat om spacing-effekt, vikten av att sprida ut vårt lärande över tid. Och i lärresan så är det en komponent av att sprida ut lärandet över tid, men också en viktig del att sprida ut aktiviteter runt lärandet över tid. Alltså som jag sa, reflektionen, övningen kring det. Och det är väl det som oftast varit en utmaning traditionellt i många utbildningar. Att vi har lyckats sprida ut informationsdistribution över tid, vilket är viktigt. Liksom. Det är en avgörande del
för att kunna ta till oss av en ny teori eller en modell. Men att också få på plats de beteendefrämjande stödaktiviteterna har ofta varit svårare. Man kan designa in reflektionen i lärandet. Så under tiden som man introduceras för en teori kan man få en reflekterande fråga likt: hur ser du att du kan applicera den här teorin i din vardag? Skitbra, liksom. Det är jättevärdefullt, men att kunna kombinera den reflektionsfrågan med lärinnehållet tillsammans med att också få en liten knuff, vi säger i starten på en vecka efter att jag har gjort en sån här lärkomponent som säger: Linnea, ta 1 minut bara och fundera kring utbildningen du gjorde i förra veckan kring hur vi bygger fantastiska YouTube-filmer. Vad är en sak du behöver fokusera på den här veckan för att ta ett steg närmare ditt önskade läge som du skrev var så här? Ta 1 minut just nu och så lycka till i veckan. Där kombinerar vi liksom en reflektion i vardagen med en läraktivitet som jag gjorde för en vecka sedan. Det är vad vi vill åstadkomma i en lärresa. Att etablera små enkla taktiker och verktyg som vi vet är viktiga för en beteendeförändring, som supporterar och förstärker våra läraktiviteter. Mm. Precis, och jag tror att alltså för det vi beskriver här mycket, oavsett om vi pratar space eller om vi pratar lärresa, men det är ju en utmaning skulle jag säga i vår bransch att folk tycker om att tänka på utbildning som en engångsinsats. Eller hur? Det är liksom, här smackar vi på med den här utbildningen, check på den, nu kommer allting lösa sig. Och både du och jag vet ju att det är inte så lärande eller beteendeförändring funkar. Det är väldigt få liksom beteenden som förändras, eller kunskaper egentligen som sätter sig av en engångsinsats. Tyvärr, alltså här, information förändrar inte oss människor. Hur mycket vi än önskar att så skulle vara fallet. Det är sällan som information är det som hindrar oss av att göra någonting. Vi bara tar det klassiska exemplet med att gå och träna. Vi alla vet att vi mår bra av att röra på oss, att träna. Ändå lyckas vi inte alla ta oss till gymmet 2 gånger i veckan. Det är ju inte ett kunskapsgap här. Det är något annat som hindrar oss, som gör att vi inte lyckas få det här på plats. Och lite för ofta så faller vi tillbaka i att så här, vi måste informera om det. Informerar vi mer, då kommer folk träna. Det är inte riktigt så vi får människor att förändra sig. Och det är samma sak med utbildningssatser vi gör. Vi behöver se vad är det som hindrar de här individerna från att göra rätt idag. Eller göra så som vi har tänkt att det ska kunna göras. Är det ett kunskapsgap? Är det ett förmågandegap? Eller är det ett motivationsgap som hindrar? Och i sådana fall, beroende på vilket hinder som finns, vilken taktik, vilket verktyg är bäst lämpat för att lösa det problemet. För mig, en lärresa är ingen helig graal som helt plötsligt kommer få alla människor att förändra beteenden. Det är ju ett verktyg. Det hade varit något. Det hade varit fantastiskt om så var fall. Eller hade det varit det? Jag vet inte. Det är hade en fråga för alla samtal. För enskilda personer i alla fall. Men nej. Och jag tänker också på samma sätt. Jag brukar prata om att utbildning inte är ett plåster. Eller lärande är inte ett plåster. Du kan inte lägga det på alla problem. Och jag tror också att det spelar ingen roll. Jag jobbade till exempel i en organisation där man hade en programvara som alla hatade. Alltså genuint hatade. Och det var en dåligt designad programvara. Alltså det var inte bra. Det var omständigt. Det var liksom, du vet, vi hade behövt 4 interaktionsdesigner och några UX-experter här för att liksom lösa det. Men istället då så försökte man utbilda medarbetarna i att använda det som det var tänkt då, trots att det egentligen var programmet som var problemet. Och där spelar det egentligen ingen roll om det var en lärresa, en informationsutbildning, en praktik. Eller för att grundproblemet var inte vare sig kunskap eller beteende egentligen. Eller hur? Utan problemet var någonting annat. Så att jag tror att på samma sätt som man kan tänka okej, bra lärresor går att använda på det här sättet. Men de är fortfarande inte ett plåster. Verkligen inte. Och det är väl bra, liksom, jag gillar verkligen liknelsen, för ett plåster är ju ett jättebra verktyg när jag har ett litet sår. Mm. Det är jättevärdefullt i det läget. Det är inte ett jättebra verktyg om jag har brutit benet. Nej, det kommer inte hjälpa mig alls. Ja. Och det är samma sak med en lärresa.
En lärresa är fantastiskt när vi har gjort läxan rätt att identifiera. Här är det ett problem som kommer bäst lämpa sig genom att de här individerna får en introduktion till de här kunskaperna, teorierna, modellerna och sen ska vi ge dem möjlighet att skapa beteenden kring dem. Då är lärresa ett jättebra verktyg, ett plåster för ett sår. Men är det så att problemet är brutet ben så kommer lärresa inte göra någon skillnad kring det. Och utmaningen här är väl lite att historiskt har vi ganska ofta tagit till plåster, om vi får uttrycka det så. Alltså vi har ganska ofta använt verktyget utbildning när vi har haft ett lärproblem. Liksom, de här behöver lära sig någonting eller någonting som inte görs som vi önskar idag. Vi ger dem en utbildning. Och så ser man lite, men utbildningen får inte den effekten vi önskar, men då designar vi utifrån en lärresa och då kommer det få mycket högre effekt. Nej, liksom, det är fortfarande ett brutet ben. Liksom, bara för att det är ett mer väldesignat plåster med bättre klister så nej, det är ett skavsårsplåster istället för ett vanligt plåster, men det är fortfarande ett plåster. Och du har det är fortfarande ett plåster. Ja. Det kommer inte kunna göra skillnad. Men där verkligen det är ett typ av problem. Vi har identifierat att utbildning är det optimala verktyget för den här situationen. Då kommer en lärresa se till att ge fler personer rätt möjligheter att också använda sig av den kunskapen. Precis. Och jag tänker nu bara för att någonting som jag upplever i vår bransch generellt är att när vi hör talas om en ny cool grej så vill vi gärna liksom applicera det på allt. Jag tänker gamification är ett jättebra exempel på det, eller hur? Helt plötsligt ska alla hålla på med det. Microlearning, eller hur? Alla bara, frälsningen, nu ska alla våra kurser vara microlearning. Och så att när vi nu kanske introducerar ett sånt här nytt begrepp som verkar så fantastiskt så tänker jag också att vi behöver liksom prata om när det är och inte är ett bra verktyg. Ja. Har du någon guidning här? Ja, men jag tycker att det viktiga att alltid göra det är att göra sin needs analysis korrekt från början. Liksom. Så här, vad är det som är det fundamentala problemet? Vad är det som står i vägen för oss? Cathy Moore tycker jag har skrivit och gjort mycket intressanta verktyg som hjälper oss i det här arbetet. Jag lägger en länk. Underbart. Och att bara i de situationer vi har landat i att problemet är ett kunskapsgap. Det saknas en förståelse för de här teorierna eller modellerna som vi identifierat är avgörande för att kunna klara av den här typen av situation i vårt bolag. Då är en utbildning jättebra. Då ska vi också designa den här utbildningssatsen för att ge, som jag sa, bästa möjliga förutsättningar. Men är det inte det här kunskapsgapet som vi identifierat, då ska vi inte heller landa i en lärresa. Utan då behöver vi istället titta på vad är det faktiskt för verktyg som kommer vara bäst lämpat. Innan när vi satt och pratade så gjorde jag analogi med en snickare. Liksom. En snickare har flera olika verktyg i dess toolbox. Verktygslåda, tack. Precis på samma sätt så måste vi ha flera verktyg när vi jobbar med lärande. Alltså vi har lite för mycket varit liksom ett verktyg, utbildning på allt vi gör. Vi behöver gå ifrån det och se att om en snickare ska skruva i en skruv, då kommer man använda en skruvmejsel. Om det ska skruva i en spik så kommer man använda en hammare. Lärresan är som en hammare. Den är jättebra på att skruva i en spik, men om vi ska skruva i en skruv så kommer lärresan inte vara så mycket bättre. Utan identifiera, är det ett kunskapsgap? Jättebra att använda sig av en lärresa. Är det ett motivationsgap eller det finns ett hinder i vardagen, exempelvis ett fysiskt hinder i en butik exempelvis som gör att medarbetarna inte kan agera på rätt sätt. Ja, då kanske det är en fysisk omdesign av butiken som är det som kommer få de beteendeeffekter som vi önskar och vill se. Så vi behöver alltid vi behöver lägga mer tid på problemet. Det upplever jag ändå en av de största utmaningarna jag ser i organisationen vi jobbar, att man är lite för snabb på lösningen. Vi vågar inte stanna i problem space tillräckligt länge, utan vi vill gå väldigt snabbt till solution space. Lösningar, vad är lösningar? Lärresor. Lärresor verkar vara jättebra lösningar just nu. Vi kör det att våga stanna i. Jag vågar stanna i problemet. Vad är det faktiskt som är problemet? Vad är det som hindrar våra medarbetare att göra rätt idag? Och sen utifrån att ha förstått problemet ordentligt kunna komma fram till vilken lösning
passar då bäst utifrån det här problemet. Och jag tror också i det här, ju mer man som organisation förstår vad beteenden är, hur beteenden uppstår, hur beteenden förändras. För att beteenden kan ju förändras med och utan insatser, eller vad man ska säga. Men också hur vi liksom kan styra den resan. Också förståelsen för hur lärande går till. Och liksom hur vi kan påverka lärande. Ju mer förståelse man har för de liksom grundläggande mekanismerna i den mänskliga hjärnan, ju lättare blir det ju också att välja rätt aktivitet. Eller rätt egentligen, för det tror vi båda säger egentligen här, oavsett om du vill kalla det en lärresa eller om du vill se det liksom som aktiviteter runt ett problem, varav ett är utbildning, ett annat är coaching, ett tredje är ledarskap eller vad vi nu vill tänka, så är det ju just att förstå att vi behöver angripa problem liksom från flera håll med flera olika tekniker. För att en sak kommer sällan liksom på egen hand leda till någon slags mätbar, märkbar förändring av någonting. Ja, och det är väldigt mycket det som är grundpremissen i en lärresa. Att så här, utbildning har historiskt varit väldigt fokuserad på kunskapsskapet. Att distribuera information för att täcka det. När lärresa så blir man väl så större helhetsgrepp. Men hur bygger vi förmågan sen då från det här kunskapsskapet? Vi ser till att motivationen upprätthålls. Jo, men vi tar inspiration från andra områden, precis som du säger. Coachningen. Bra, vad är en nyckeldel i coaching? Jo, att de coachande frågorna hjälper med att reflektera. Det kan vi bygga in i en lärresa för att då se till att personer som går den här utbildningssatsen får ännu större effekt med hjälp av influenser, idéer, taktiker från andra områden. Ja, nej men precis. Så om vi landar i det här nu då. Vi har liksom förstått att det finns fler komponenter man kan jobba med. Men om vi ändå skulle liksom tänka oss här, om vi jämför sig en traditionell e-learning som ändå kanske har lite inbyggda reflektionsfrågor, som kanske har lite övningar och aktiviteter. Men det är fortfarande inte riktigt en lärresa. Vad är det för komponent som saknas här för att det ska bli en lärresa? Ja, om vi tar det. Jag kommer att göra förenklingar här bara så att vi är med på det direkt. Historiskt har ju e-learningen varit väldigt mycket liksom enpunktsinsats. Det är en aktivitet som jag går in och gör vid ett givet tillfälle. En 30 minuters e-learning om corporate finance exempelvis. I den kan vi då bygga in, precis som du säger, reflektionsfrågor där jag får fundera kring hur kan jag använda mig av den här kunskapen. Kanske lite test för att se, har jag verkligen förstått? I lärresan vad vi försöker göra är det första då att förbereda mig tidigare innan jag ska göra den här läraktiviteten. Få informationen. Till exempelvis nästa vecka Linnea, så ska du gå den här corporate finance-utbildningen. Vad är en sak som du hoppas få ut av den utbildningen? Att få dig att börja tänka kring den frågan liksom en vecka innan. Och det är ett antal jobb vi vill åt med det i lärresan. Ett är att ska börja tänka på innehållet innan. Just det, den ska jag göra nästa vecka. Vad hoppas jag faktiskt få ut av den? Jag börjar tänka på framtiden redan innan framtiden är där. Ytterligare en aktivitet i en lärresa inför kan ju då också vara att du har ett samtal med din chef ett par dagar innan den här utbildningen. Vad hoppas vi att den här kunskapen som jag får i den här utbildningsinsatsen ska kunna möjliggöra till teamet där jag befinner mig? Att det sätts i en kontext hur appliceringen ska gå till. Sen kanske också få en liten kort introduktion till det här innehållet. Kanske bara en 2-3 minuters film där den personen som har gjort utbildningsinsatsen bara berättar att nästa tisdag ska du göra den här utbildningsinsatsen. Det vi kommer fokusera på det är framför allt de här grunderna. Det är 3 ben som utbildningsinsatsen består av. Jag har fått en liten tydligare mental bild för mig hur det här lärandet kommer gå till. Jag har igen börjat förbereda mig, målat en tydligare bild av mitt lärande. Det är typiska aktiviteter inför. Så det är både i lärresans stöd för mig som deltagare, men också till då min chef, alltså deltagarens chef. Hur är jag en grym chef när min medarbetare ska gå en utbildningsinsats? Vad är det faktiskt och praktiskt som jag kan göra? Hur kan jag stötta den här individen? Exempelvis då att jag får stöd i att hålla det här samtalet om mål. Eller att jag bara jag önskar dig lycka till dagen innan du ska gå en utbildningsinsats. Att jag får lite tips och förslag på de sakerna som chef.
Efter så kommer mycket handla om att hjälpa dig att använda dig av kunskapen du har fått i den här utbildningssatsen väl tillbaka i din vardag. Så att du kanske i den här e-utbildningen också skrev ner några mål på slutet. Det här är vad jag tar med mig. Det här är vad jag vill göra annorlunda för den här utbildningssatsen. Och om jag har lyckats om 2 månader, då gör jag detta. Det innehållet vill vi hjälpa dig att påminna dig om kontinuerligt väl tillbaka i din vardag. Och anledningen till att vi vill påminna dig om det är för att hjälpa dig att öva i större utsträckning på den kunskapen du har fått och reflektera kring de framsteg som du gör på grund av övningen. Så exempelvis att första veckan tillbaka säger Linnea, du skrev ju din handlingsplan i slutet på utbildningen. Det här var ditt mål om 2 månader. Den här första veckan, vad är en sak du ska göra för att ta dig ett steg närmare ditt önskade läge? Då kan vi också använda det svaret som du har skrivit där på måndagen, på fredagen och säga, i måndag skrev du ju det här var målet för veckan. Hur har det gått? Det skapar en reflektion för att se vilka framsteg har du gjort. Det kan vi också då visa för din chef så att chefen får en insikt i, jag har Linnea börjat göra de här sakerna. Häftigt, och kan involvera, engagera sig i större utsträckning. Så det är det här stödet runt omkring vi vill få på plats i vår lärresa. Så vi går ifrån en insats som kanske varit lite mer monolitisk tidigare till att bestå av ett antal olika komponenter över tid och som ska se till att främja liksom den här utbildningseventet. Se till att vi får så mycket som möjligt ut av den tiden vi har tillsammans eller tiden jag spenderar i lärandet. Precis, och jag tror att det vi liksom inte har sagt så här rakt ut, men som är viktigt och som du nämner här, det är ju att vi kanske vill involvera chefen, eller du kanske ska göra, liksom, fråga en kollega kanske är en uppgift, eller diskutera med någon annan, eller att det faktiskt finns att man liksom, även om man inte kan bygga in i systemet att vi ska ses i systemet och ha det här samtalet, så kan man ändå ha uppgifter som görs helt och hållet utanför kursen. Och sen beroende på verktyg, jag vet att i ditt verktyg så kan man faktiskt ändå gå in och faktiskt skriva vad man fick ut av det här samtalet och kan få feedback och så. Men oavsett att man tänker att vi vill verklighetsförankra och blanda in riktiga människor. Så att den här kursen handlar inte bara mellan dig och din skärm eller dig och din kursledare, utan det är faktiskt någonting som man är väldigt tydlig med, som sagt. Det påverkar ditt team. Det påverkar affärsresultat, det påverkar hur du är som kollega, och att ju mer man förstår det, ju mer blir man ju också investerad i att lyckas, tänker jag. Ja. Alltså det är absolut. mer intressant för mig som medarbetare att faktiskt göra den här beteendeförändringen eller liksom tillämpa det här när jag förstår att det är viktigt för min chef, det är viktigt för min kollega, det är viktigt för mitt team, verksamheten, våra kunder, vad det nu är för någonting. Och inte bara att jag säger att det är så. Nej, verkligen. Du var inne på också någonting jag verkligen vill trycka på. Du behöver ju verkligen inte ett system eller ett verktyg för att kunna jobba med en lärresa. Alltså, ja, vi vill kunna göra byggandet av en lärresa enklare, men du behöver inte skaffa ett system eller verktyg för det. Alltså, hela idén med en lärresa är att du enkelt ska kunna tänka på stöd du kan ge innan och efter. Alla de här sakerna jag har sagt, typ informera inför, skicka frågor, vad är dina förväntningar? Precis lika bra att skicka det via ett mejl eller ett sms. Samma sak, instruktionen till chef. Kanske du kan skicka som ett Teams-meddelande till de cheferna som är med. Du behöver absolut inte system eller ett verktyg för att börja arbeta med lärresor. Det är klart att vi hoppas att vi ska kunna göra det arbetet enklare, och det vi ser är ju ofta att när man börjar liksom göra det, om man säger manuellt, så inser man att shit, det här funkar faktiskt. Jag får högre effekt av att jag gör detta, men det är svårt att skala det. Det tar mycket tid och resurser. Där vill vi kunna hjälpa till, men du behöver inte ett system för att kunna göra detta. Du kan verkligen göra det med de vardagliga digitala verktyg, med vad du ändå har. Alltså så här, mail, sms, alltså vi har så mycket bra kollaborationsverktyg som vi alla sitter och jobbar i. Nyttja dem. Det behövs inte ett system för att lyckas med lärresor. Du kan göra massor med bra saker i bara den digitala vardagen som du befinner dig idag. Både mot, precis som du är inne på, både mot deltagare men också mot chefen. För tittar vi på
men alla de stora liksom, beteendeförändrande organisationerna i världen, de som är riktigt duktiga på att förändra beteenden, anonyma alkoholister exempelvis, eller Viktväktarna, de är grymma. De har liksom fokuserat under många år på att hjälpa individer att göra stora livsstilsförändringar, förändra beteenden. Vad är det första de gör? Jo, de kopplar ihop med en annan människa. En supporter kallar de det ofta för. Liksom. En annan person som ska kunna stötta en, som du ska kunna berätta om dina mål för, som du ska berätta om du stöter på hinder. Det är precis samma taktik som man vill ta till i en lärresa när man involverar en person till. Här blir supporten oftast chefen. Att chefen ska kunna vara en person jag alltid vänder mig till. Jag gjorde det här, det gick väldigt bra. Eller jag stötte på det här problemet. Det är ju rollen som vi vill att en chef ska kunna ha på ett så bra sätt som möjligt i en lärresa. Ja, men jag tänker om vi nu ska liksom grotta ner i varför vi använder ordet resa här. Så tänker jag ju också att vi pratar ju ofta om att utbildningar, vi vill att det ska tas från punkt A till B. Och det är ju där liksom konceptet resa kommer in. Att man tänker att man planerar det ungefär som om man skulle planera en resa. Så säg att du ska, Michelle och jag, vi ska åka till Paris, säger vi då. Trevligt. Det vore trevligt, eller hur? Vi kör på det. Ja, absolut. Då kan vi inte bara boka flygbiljetter. Så har vi kommit till Paris och så tror vi att vi har löst allting, eller hur? Utan vi måste boka hotell, vi måste planera aktiviteter, vi måste prata med varandra om vad vi vill göra när vi kommer dit. Du har haft 3 riktigt bra dagar i Paris, Linnea. Vad har du fått ut av vår tid i Paris? Exakt, alltså, precis. Och så har vi har dokumenterat vad vi gjorde lite. Kanske vi pratar om när vi kommer hem, pratar med andra om vad vi fick med oss, rekommenderar sightseeing, saker vi gjorde eller saker vi inte rekommenderar för den delen. Så att det finns ju, alltså analogin resa här tänker jag ändå är värd att liksom, tänka på just att om jag ska från punkt A till B behöver jag mer än en flygbiljett. Jättebra analogi. Och det är precis som du säger, vi ska förflytta en person från den här punkten till denna. Det är ett antal olika stöd som kommer krävas för att vi ska kunna göra det på ett så bra sätt som möjligt. Sen det är också bra att vara medveten om lärresa är inte liksom en helig graal som kommer få alla magiskt att förändra ett beteende bara för att ni gör detta, utan en lärresa handlar om att ge bästa möjliga förutsättningar för deltagarna att kunna förändra sina beteenden. Alla kommer inte heller ha förutsättningar att lyckas. Nej. Och det är väl sant om allt förändringsarbete eller allt kunskapsutvecklingsrelaterat arbete man gör. Att det är ju allt vi kan göra. Vi kan erbjuda de absolut bästa förutsättningarna för att man ska lyckas. Men sen måste det ju finnas det måste finnas rätt förutsättningar hos personen. Det måste finnas en vilja, ett intresse och så vidare. Och det kan vi inte trolla fram. Utan det måste komma någon annanstans ifrån. Och jag tror det är bra att bara påminna oss om det. För jag upplever att vi har ibland en bias av att vilja göra vattentäta aktiviteter. Är det verkligen, kommer 100% nu då lyckas? Nej, absolut inte. Och tittar vi på Brinkerhoffs forskning kring det så säger han till och med att det finns inte 100% här utan 85%. Det är alla rätt. Har vi fått 85% att förändra sina beteenden, då har vi, det är det bästa som går att göra. Då har vi gjort allt rätt. De här sista 15% det kommer inte gå av olika anledningar. Precis som du är inne på, det kan vara personliga anledningar, organisatoriska motivationshinder som finns. Så att lite våga släppa. Det här är inte ett helt vattentätt skott. Utan bästa möjliga förutsättningar för så många som möjligt att lyckas. Precis. Jag tror att vi stannar på det. Det är väl ska vi ta med någonting precis så är det så. Servera upp förutsättningarna. Ha lite förtroende för dina medarbetare och så stötta dem. Så hoppas vi så borde du kunna komma i mål med det mesta i alla fall. Tillräckligt mycket för att se märkbara resultat. Utan tvekan. Och vårat jobb blir fantastiskt mycket roligare. För när vi alltid har glasögonen på oss. Kan jag göra det här lite enklare? Kan jag på något sätt få fler att kanske lyckas? Ja, kanske så här. Då jobbar vi hela tiden med de här inkrementella förbättringarna och ger kontinuerligt bättre förutsättningar. För det kommer alltid finnas möjlighet att göra det lite bättre. Och det är ganska roliga glasögon att få ha på sig.
Ja, men precis. Men du, Michelle, tusen tack för att du kom hit. Jag tänker att du får säkert komma tillbaka och förklara andra saker här. Jag känner att jag har varit inne och nosat på grejer som jag jättegärna skulle liksom grotta ner i ytterligare. Men för att vi inte ska skapa allt för långa videos så tänker jag att vi stannar här. Tack så hemskt mycket för att du kom. Och om du tittade på den här videon och känner att du vill veta mer om Michelle eller vad han håller på med, så kommer jag lägga hans kontaktinformation i beskrivningen av den här videon så att du kan stalka honom så mycket som du vill på sociala medier och liknande. Samma sak med min information, och tyckte du att det här var en kul, bra, användbar video så vet du att man kan trycka såna där gilla-tummar, man kan prenumerera och man kan dela med sig av den här videon till andra som kanske inte redan vet vad en lärresa är. Tack så mycket. Tack så mycket, Linnea.